oljan Lucifer fortsätter att hålla ett järngrepp över Europa. Och allvarligast är läget i Italien och Balkanländerna med temperaturer upp till 46 grader. Minst 9 personer har dött i den här extrema värmen. Och nu publiceras en rapport om att antalet klimatrelaterade dödsfall riskerar att öka dramatiskt de närmsta decennierna. Värmeböljan som drabbar Europa just nu kallas för Lucifer och det är de facto satans hett. 47 grader har uppmätts i flera länder. Idag blir det 46 grader i Italien och på Balkan. Människor dör av hettan, skogsbränder slukar skog efter skog. Det här blir vardagsmat framöver. Värmeböljor och andra väderhändelser kommer att dramatiskt öka antalet dödsfall i Europa de närmaste decennierna. Detta är en liten ny studie som publiceras i den ansedda tidningen The Lancet. Om vi inte lyckas bromsa växthusgaserna kommer värmeböljor att stå för 99% av alla framtida klimatrelaterade dödsfall. En 50-faldig ökning. 152 000 döda per år mellan 2071 och 2100. Vid sekelskiftet påverkas 2 av 3 personer inom EU, 351 miljoner människor, av värmeböljor, bränder, översvämningar, stormar. Vi i Nordeuropa kommer att påverkas minst, så ännu kan vi ha skygglapparna på. Men med Donald Trump som cowboy för fossila bränslen kan inte heller vi värja oss. Klimatets Lucifer personifierad, och då är det inte ordets andra betydelse, ljusbringaren, som avses. Ja, extremt varmt i flera delar av Europa. Lasse Rydqvist, vad är det för temperaturer som vi pratar om? Ja, under gårdagen så hade vi redan 47 grader i södra Spanien och också lokalt i Italien. Då. Och även idag så kan vi nog se något liknande som du nämner också, Lina, här i Italien och också på Balkan varnar man för fortsatt extremt mycket höga temperaturer. Då. Och jag har inte jobbat som meteorolog så jättelänge, 4 år så där, men jag har nog aldrig sett att det har varit sån här utbredd risk för såna extrema temperaturer under sommartid. Och hur ser det ut imorgon? Ja, det kommer ju fortsätta att vara ganska varmt. Vi har ju även en varning som är här i de södra delarna av Polen. Det kommer att röra sig lite längre söderut nu, de här varningarna, fram till söndagen. För det är lite svalare luft som trycker på här i de centrala delarna av Europa, då ändå, tack och lov. Och med det så följer också en del skurar här i de norra delarna. Men söder därom kommer det fortsatt vara riktigt varmt och även torrt. Om vi går in lite mer i detalj, vilka områden är det som berörs av den här extrema hettan? Ja, det är framförallt då Balkan, Italien, neröver Albanien. Där jobbar just nu 100-talet brandmän med ett 70-tal bränder som härjar där just nu. Så att även där kommer det vara riktigt varmt. Då. Neröver Grekland kan man också räkna med att man kanske lokalt kan få upp mot 40 grader, liksom i södra Spanien. Vilka är det som är värst drabbade av den här hettan? Jag skulle säga att det är framförallt Italien som har drabbats väldigt hårt av torkan och hettan som har pågått nu under stora delar av sommaren. Vilket har varit ganska förödande, dels för bönderna. Produktionen av olivolja till exempel har gått ner väldigt mycket i just Italien. Och även dödsfall. Och där, vilka är mest drabbade där? Ja, det var ju dels ett dödsfall vet jag i Polen och en i Rumänien också då, och sen så har vi fått lite uppgifter om att det även har varit fler. Många har även fått ta hjälp för det här, ja, värmesting. Man kan få andra värmerelaterade problem då, som man har fått åka till sjukhus för att få bot på. Ja, är det värmestinget eller vad är det som är så allvarligt med den här extrema hettan? Ja, det är framförallt allvarligt för äldre människor, de som är sjuka och mycket små barn då. Jag tror att det är svårt att sätta sig in i hur varmt det faktiskt är här nere. Att tvingas vara i den här hettan under flera veckors tid eller flera dagar åtminstone kan bli väldigt jobbigt. Mm. Väldigt varmt, extremt varmt i flera delar av Europa. Inte lika varmt här uppe hos oss i Sverige. Vad beror det på att den här värmeböljan har stannat kvar där nere och inte har klättrat upp till Skandinavien? Nej, den här bilden är ganska bra också. Vi ser att det är betydligt svalare väder upp över Skandinavien om vi nu jämför med södra delen av Europa. Och man skulle kunna förklara det med att vi har en ganska kraftig jetström just nu. Och det är mycket snabba vindar som befinner sig högt upp här i atmosfären. Och det har gjort en skiljelinje där mellan Skandinavien och södra delen av Europa. Och hållit det svalare, även regnigare på våra breddgrader och snarare torrt
torrt och riktigt hett här söder om. Så att jetströmmen skulle man kunna säga, den kan styra vädret mycket storskaligt. Hur länge kommer den här värmeböljan att hålla i sig i de här delarna av Europa? Ja, det fortsätter ju nu under helgen. Den kommer fortsätta även under inledningen av nästa vecka. Någonstans där onsdag, torsdag tror man att den kommer att dra förbi då. Och lite svalare luft letar sig ner istället. Vi ska alldeles strax ta en titt på vädret här i Sverige under helgen. Om vi bara går tillbaka i juli, vad har vi precis passerat? Vad har vi haft för temperaturer då? Ja, det har varit lite kallare än normalt, framförallt i de mellersta delarna av landet. Ganska normalt i söder och norr om vi tittar mellan referensåren då, 60-90. Men de senaste somrarna, om man kommer ihåg dem mer, då har det ju varit betydligt kallare juli månad framförallt. Som mest hade vi 27,2 grader i Röra strand ute på Körn i Bohuslän. Det är den högsta temperaturen vi har haft i juli. Och det är faktiskt den lägsta maximitemperaturen som vi har haft i juli sedan 1979. Så det har ju varit en kall juli om man tittar tillbaka de senaste årtiondena. Av det lilla jag ser så verkar det som att vi sätter inga värmerekord idag. Nej. Eller hur ser det ut idag runt om i landet när det kommer till vädret? Nej, precis. Vi sätter nog inga värmerekord idag i landet. För vi har ju fortfarande ganska sval luft, som mest är 20-21 grader här i östra delen av Götaland, Svealand. Och kopplat till det här lågtrycket så blir det även blåsigt. Lite åska kan det dyka upp här också i delar av Värmland bort mot Mälardalen och allra längst i söder. Lite sol har vi ju däremot ute på öarna också i de nordvästra delarna här av Norrland framförallt. Och söndag, vad har vi att vänta där? Ja, det här frontbandet kommer ligga kvar då ner mot Svealand. Det är fortsatt ganska ostadigt väder med lokal åska. Men solen tittar fram på faktiskt flera håll här i Norrland och även allra längst i söder. Där fortsätter det dock att vara blåsigt och vi ser att det blir ingen riktig värme än så länge då, för vår del. Till sist kort, Lasse, värmeböljan, kan det bli varmare? Hur ser det ut? Ja, vi ska titta lite grann på det. Vi har ju det varmaste vädret här i den röda färgen allra längst söderut just nu. Det är lite svalare luft som kommer att sprida sig lite längre söderut här till tisdag, onsdag framförallt. Och det ser ut som att det kommer stanna kvar för vår del också. Så att vi får nog vänta lite mer på den här riktiga högsommarvärmen då för vår del. Tack så mycket för det, Lasse. Och tack till dig som har tittat. Ingen riktig högsommarvärme här. Och värmen i Europa alltså fortsätter att vara varmt fram till onsdag ungefär. Det var allt för oss här på TV4 Play. Tack för att du har tittat.